Ja, idag ska vi alltså titta på en husbilsmodell skulle jag säga, som har fått väldigt mycket uppmärksamhet i media sista åren i alla fall. Och då tänker jag på layouten lite grann. Inte just det här fabrikatet, men den här typen av layout när man har soffa bak, U-soffa längst bak i husbilen. Det är flera tillverkare idag som gör husbilar på det viset. I dagens film så ska vi ju titta på en Francia med U-soffa där bak. Och problemet med den bilen är att den går inte att titta på i Sverige. Den finns inte i Sverige. Därför tog vi oss till Mulheim i Tyskland för att få se den här. Där hade de en sådan. Jag tycker det är lite konstigt att inte återförsäljare i Sverige tar hem den typen av bil. För det känns som att det är en väldigt populär bil. När vi la ut lite bilder på den här bilen när vi hade varit och tittat på den i Instagram, så fick vi jättemassa gensvar på den bilen. Mängder med folk som skrev både privat och i chatten på Instagram att de tycker det är en intressant modell och de hemskt gärna skulle vilja se en sån bil. Då var min tanke det att varför kan vi inte få se den bilen i Sverige? Och jag tänkte jag måste ringa till återförsäljare och fråga varför det är på det viset. Och det är Forsbergs som är Francia återförsäljare. Så jag ringde till Forsbergs och frågade varför inte den bilen finns i deras sortiment. Så jag pratade med en som var ansvarig för inköp. Och det svaret jag fick då, det var att den bilen tycker man inte är lika populär som övriga sortiment i Francia. Alltså utav Francia-bilarna. Så att därför så tar man inte hem den. Och lika så att de små bilarna är inte lika intressanta som de lite större bilarna. Nu finns ju den här modellen i en liten större variant också. Så jag vet inte, jag köper inte resonemanget riktigt. Jag förklarade att det verkar vara ett jätteintresse för den här bilen, har vi märkt. Men de tycker uppenbarligen inte så, och det tycker jag är synd. Så det ska bli intressant nu och se vad ni tycker om den här bilen efter filmen. Det kan ju vara bra att se den här också innan man går på Elmia-mässan till exempel. För på Elmia kommer Francia finnas med, men den här bilen kommer inte finnas, utan då finns det lite andra layouter då. Ja, då vet man ju, om man går på Elmia och tittar på Francia så vet man ju precis hur de är inuti och sådär. Och då vet ni att det finns en med U-soffa också. Så jag tänker ni får hänga med, så får ni också kolla. Så vi kör en halvtimme drygt nu. Så mina vänner, nu har jag hamnat bredvid Francia i680F plus tror jag den heter. Det är så många siffror, men det är 680 heter den. Den är precis över 7 meter. 7 meter och 8 centimeter. Jag tänkte vi kunde börja kolla lite lastutrymme. Det tycker jag är viktigt. Nu är detta en bil med soffa där bak. Och bilar med stor U-soffa har ofta ett lite mindre lastutrymme, även så den här då. Men ett ganska stort lastutrymme då tycker jag. Det som jag gillar med den här bilen, det är att den har en bagagelucka. Det underlättar ganska mycket när man ska in och ut med grejer i bagagen. Och sen så har den lastlucka på den sidan och lastlucka på den sidan. Alla bilar har inte det. Där har ni en likadan. Den har bara lucka på ena sidan då. Nu vet inte jag hur noga det är när man har ett bagageutrymme så här. Den går ju upp väldigt högt den här. Ni ser ju, jag står ju ganska så fritt här. Den går inte hela vägen upp så man får ju böja sig ner såklart. Men här är ju ett ganska stort utrymme måste jag säga ändå. Nu är det som vanligt svårt att fånga det på kameran. Här är ju ett hål in där det finns. Det följer med en extra toalettank. Vilket inte jag är så jäkla intresserad av kanske, men det gör det. Där är lastkrokar där nere. Här går ju att få plats med cyklar, det är en sak som är säker. Vi ska öppna från sidan så att ni får se hur det ser ut. Och så är det en kolv här som håller emot dörrarna. Så här ser ni lastutrymmet från sidan. Här ligger all elektronik, laddare och ja, hela den biten. Här är till och med 2 stycken
220 volts uttag, ett 12 volts SIG-uttag. Här är matta, allting är klätt med matta för att dämpa ljud. Och här är en sån här ett mönstrat golv, inte plåt utan någon typ av plast. Här har man faktiskt gjort ett fäste för klossar att lägga bakom hjulen. Det var jävla smidigt alltså, det gillade jag. Det var ju fräckt som fasen. Det är ganska stort lastutrymme. Jag tycker det. Har man inte allt för stora och klumpiga cyklar så går det alldeles utmärkt att få in 2 cyklar här. Det är faktiskt större än vad jag trodde. Sen så finns det rejält med lastutrymme längre fram på bilen. Här har ni en bred lastlucka, han låste inte upp det. Här innanför är det ett utrymme som är väldigt brett på denna sidan av bilen. Och så är det på ena sidan ett hål som går rakt över på andra sidan. Här är gasolutrymmet för 2 stycken stora flaskor. Här är fler lastluckor. Och här är den lastluckan som går hela vägen igenom. Så här kan man ha skidor med sig. Här är toatanken. Och här är ett uttag för, ja, det är för dusch. Om man vill duscha på utsidan. Varmt och kallt vatten. Jävligt smart. Och så är det en Alde gasolvärmare. El och gasol. Rejäl ruta i dörren. Tjock dörr. Jättetjock dörr. Bra isolering förmodar jag. Och så är det insynsskydd. Knapparna här, vanliga knappar. Inga jävla dumma touchknappar och grejer. Välkommen in i min bil. Den var nog större än vad jag hade räknat med, i alla fall på denna sidan. Eller kanske inte är, men ja, på något sätt. Får ju gott om plats. Ja. Jag kan sitta rak här. Ja. Fan vad fina de är det. Det är lite mönster här. Jag sätter på, jag tror kunderna vill höra vad du säger. Och tycker. Kunderna? Eller kunderna. Följarna. Den tvn satt ju bra där. Ja, sitter man här och kollar på tv medan du lagar maten där. Det är väldigt luftigt. Det är större än vad jag... Nu när man sitter så här så känner jag att från ingången hit så är det stort alltså. Ja, det är brett. Ja. Eftersom det är öppet så brett. Ja, och så de här här. luckorna gör ju sitt. Det är mycket luckor i taket. Och från spisen till kylskåpet så är det ju väldigt stort och brett golv. Det är mycket golvyta. Och så var det bra att det här bordet var inte så stort heller. Det är bra. Ja, det är perfekt. Det är bra att det är inte en sån här... Det brukar vara det är värme där. Här. Här är det jättestora element, ser jag. Jättestora element är det där. Måste känna på luckorna om de känns ordentliga. Åh gud, det var riktigt. Ja, bra gånger. En bra gånger. Många skåp. Det är 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 skåp. Är det lampor runt allting? De här är ju snygga tycker jag. De här lamporna. Ja, frankiga lampor. Har du sett att det är 2 ugnar? Det här går att föra åt vilket håll man vill. Det här bordet. En liten. Nej, men den lilla är ju en grill. Aha. Det är en sån grill. Salamander typ. Ja, typ salamander. Så gör man så här. Så mera yta. Får man ett extra bord där. Den är alltså på själva diskhon. Och så kan man, trycker man till den så kommer den ut. Och så kan man lägga in det så får man som en extra bänk där. Det är jättesmart. Det är 2 stora gasplattor och en lite mindre. Och så ett riktigt galler, riktigt gjutjärnsgaller. Den här plattan kan man ju ifrågasätta lite grann, men okej. Och se, det här måste vara en grillugn där. Det är en grillugn där. Och så är det en vanlig ugn här. Stor ugn. Men det är bra, när man har det så är det bra. Och belysning och tändning. Sen kan man ha den där kvar om man inte behöver, så blir det byta där också. Där har du ett USB-uttag. Är det 220 de andra under där eller? Ja.
Ett USB och 220. Här är till och med högtalare här under. Så man kan lyssna på music. Man kan lyssna på music här. Här har du ett bra skafferi, älskling. Ja. Och djupt. Och så ett kylskåp. Det är lite bredare än vissa andra modeller. Därför så är det inte lika högt. Och så är det en frys ovanför då. Och så kan man öppna från bägge håll. Det är bra när jag ska ha en bira. Slipper du resa dig härifrån? Ja, när jag sitter och jobbar där fram. Det är nästa steg det. Oj, här finns det spegel också. Ja, jäklar. Här finns det lakan. Och kuddar. Ja. Det här kan man ha som garderob kanske. Ja. Och där har vi en AC-anläggning i taket. Och den ger både värme och kyla. Den är, jag tror, värme 1700 och 2000 watt kyla eller någonting sånt där. Så det är ganska kraftig AC. Fantastiskt. Det här är jättebra alltså med bordet. Man kan flytta åt alla håll så här. Så när man ska gå ut på denna sidan till exempel så är det bara att flytta fram bordet. Kolla vilket stort. Man kan stoppa skorna i. Ja, Det är var jättestort. värsta. Jädrar, det är ett rejält dubbelgolv alltså. Herregud vad stort det var. Det är perfekt för alla dojor och sånt där. Ja, det var görstort. Och så är det precis vid trappan också. Så att det är lätt att lägga ner skorna där. Han vad smart det var det. Det här är skitkäckt vet du. Sicket jäkla utrymme. Ja, det är ju jättebra. Och här är det värme här till det utrymmet. Här är också värmeutblås. Det är jättemycket spänn. Man ser ju att bilen är lite högre än en del andra. Man kommer långt upp i denna bilen. Plus att, eller ja, på grund dels då av att det är dubbelgolv. Där är luckat till en av tankarna. Det är gråvatten är den svarta. Där har du vattentanken där uppe. Är detta vattentanken? Ja, där kommer man åt vattentanken där nere. Och där är tumning på vattentanken. Och här är det ett stort hål också. Man kan stoppa grejer, älskling. Det är perfekt för alla dina prylar. Hur ser det ut här under då? Ja, här kan man göra om så att man får stolar och sitta här. Ja. Jag tror det är en på det. Det är en på den sidan. Här är ju fasen ett stort stuvfack här. Ja, det stod att det var belysning i det. Vad fan är det här under då? Det är batteri här. Det är inga litiumbatterier i denna bilen. Det får man ju ändra på. Det här är ju bra. Ja, det där är en bit som jag uppskattar väldigt mycket. Jag går ofta upp tidigare än vad Carola gör. Och då vill jag sätta mig och jobba med datorn. Och då blir det som ett enskilt vad ska man säga, rum. Man stänger för det. Och då är det liksom fortfarande som ett sovrum. Och då kan man gå ut hit till hundarna och så jobba utan att man stör den som ligger och sover. Och det är jättepositivt i min mening. Det är någon elektronikenhet till parabolen på taket. Men det var gott om skåp. Jättemycket skåp. 2 stora takluckor som ger mycket ljus och mycket luft. Tänk när man öppnar alla de här 3 plus taket. Det blir ju sånt sug igenom här. Och det som är trevligt med en sån här bil när man sitter här uppe, det är ju att ha den här känslan. Nej, man sitter högt upp och det är lite panorama över det. Man ser ju väldigt, väldigt mycket. Jag kan ta en tupplur om jag vill. Ja, du får plats där. Här är ju gott om utrymme i köket för kastruller och sånt. Det är supertunna. Här är Ja, uteduschen. där är en liten sån. Det är uteduschen. Ja. Och så är det någon väska här med allting. Det var ju käckt. Besticklåda. Här har jag till slangen ute. Ja. Det sitter en slangring där. Ja, det är självstängande låda. På ena sidan här så har man en lucka och där inne finns slangvindar för att fylla vatten. Hänger på en riktig vinda så du bara drar ut slangen
Och ja, lite sådana här nymoderniteter som jag tycker är rätt fräckt faktiskt. Har inte en sladdvinda också? Och sen sladdvinda också, ja. Det är inga lösa kablar utan det är en sladdvinda. Ja. Där inne tyckte jag det såg ut att vara käckt att ha kameraprylar, väskor och sånt. Det är ju perfekt det. Och så ser jag ju nu då att man har ju sänkt den här. Den här är lägre än vad den är. Och anledningen till att denna är låg, det är för att man ska kunna vända stolen och jobba emot den här bänken. Så det ska vi prova. Där är väl, det här är läget man sitter när man åker då. Och så om man ska jobba till exempel här, då trycker man på den spaken så. Och så kommer stolen upp. Och här är faktiskt jäkligt bra. Det enda är att det är lite trångt mellan benen, men det har jag faktiskt tänkt. Hur fan får man plats med benen om de inte har hål under skåpet? Det kan de inte ha. Så att det funkar jättebra. Här är flera spakar. Jag vet inte riktigt vad spakarna heter. Men här går ju att sitta och jobba. Här skulle man ju till och med kunna ha upp en skärm och bara ett tangentbord. Herrejävlar vad bra det hade blivit. Frågan är om man kan ta ner sängen då. Nej, det går inte. Vi får väl se hur det ser ut. Om du har en tunn skärm mot. Det är en glipa här. Här är en dämpande matta på väggarna. Vi ska prova. Man hör nästan att det är lite ljudisolerat här. Ja. En dum grej såg jag direkt. Här är det ett stort skåp som det är helintegrerade bilar. Här bakom vet jag inte vad det är. Det är väl julhuset eller något. Nej, det är det inte. Jag vet inte vad det är här bakom. Det kanske är från utsidan. Här är bara ett litet fack. Men när man vrider på stolen så tar det i inredningen här. Så det blir märken väldigt, väldigt lätt. Skulle ha gummi istället där. Som det brukar vara. Ja, här skulle ju varit något som skyddar. Här för det har redan blivit små märken här i. Fan vad korkat alltså. Hur tänker jag? Det skulle vara sån där svart matta det brukar vara. Ja, det skulle varit något dämpande liksom. Så man känner att nu tar det emot här. Och så är ju sängen här ovanför. Kan du jobba där så kan jag titta på tv. Och så när det är, om jag ska jobba på kvällarna så att säga, då kan jag sitta i lugn och ro och du sitter där ute. Och på morgonen då kan jag sitta där ute och jobba och hon kan så att säga ligga kvar och sova här. Man kan visa förarmiljön lite också. Här är ju, i dessa stolarna är det värme. De var snygga med det här tyget tycker jag var snyggt. Ja. Och så är det värme i med på vintern. Är det en lampa? Det har de tänkt till. Se om det är svårt att vända. Nej, det var inte så svårt. Det gäller att köra fram stolen. Så. Man kommer väldigt högt när man kör upp stolen. Man sitter ju, det är bra justering på stolarna. Alltså om man vill upp och ner till exempel. Det är lite jobbigare när man väger 100 kilo och ska upp igen. Jag tycker det känns som att man satt lite lågt för att vara en sån hög bil. Nej, inte när den är uppe. Nej, men då når man inte ner till pedalen. Jo, jag måste ju sitta längst ner om jag ska köra. Du ska ju inte köra. Jo, det ska jag. Det var bra. Det var bra. De var stumma stolarna. Ja. De var lite stumma i stoppningen. Men det är någon knapp här som inte jag vet vad det är för någonting. Det är på den också. Här var många inställningsmöjligheter. Dock inte ratten verkar inte gå att ställa in. Tilta. Jo, det gör det fan med det. Ja. Ratten går att trycka fram och bak. Inte upp och ner, men fram och bak. Och sen är det extra kamera som man ser. Split view. Jag tror det är när det är en sån extra skärm. Och sen så är det den stora. Det är som en iPad. Ja, den stora jävla grejer. Här är också hyllor för att ha lite prylar. Och så är det. Nej, det är manuell eller var det elektriskt där? Det var elektriskt det där. Jo. Det stod så. Jo, det är elektriskt. Den är elektrisk, den som är där fram. Den var lite lättare än på huvudet. Ja. Isolerade skjutfönster. Det där är ju. Den är tjock. Alltså den är. Ja, det är dubbla glas. Den har en centimeter tjock. Ja. Nej, jag undrar om det inte är 2 glas. Jag tror det är 2 glas. Ja, det är 2 glas. Det är hela den här biten här. Men det är ett glas på utsidan och ett på insidan. Så det blir isolerglas. Så det blir liksom ingen kallras och kondens. En rejäl dörr här. Hur åkte man ner på något plan? Så, det var bättre.
Det brukar ju vara sån här matta som är uppdragen här. Måste man ju kunna göra. Här kan du, med den spaken kan du få stolen och... Vicka. Ja, så att du hänger med knäna i så här. Det var skönt. Mm. Jag vet inte om det här är den 9-växlade lådan i den här bilen, så det är ju inte 25ans modell då kanske, eller 24 är väl detta då. Jag är lite osäker. Här är massa knappar. Och så AC, hela skiten. Ja, det är ingen mening att rota i det. Massa knappar och grejer. Säkert görtrevlig instrumentering. Det är väldigt rymligt när det är helintegrerade bilar. Jag är inte så van med det. Och så är det ganska sexiga, trevliga lampor här från Frankia. Det lyser Frankia i den. Det är ingen ström på nu. Ja, man kan sköta den precis som man vill. Man kan köra den övre upp och ner. Och så kan man köra den under. Jag vet inte hur man gör. Avancerat. Stänger man den här dörren och drar till salongen. Så har man hela toaletten och alltihopa och dusch och allting. Det blir som det blir jättestort. Och här drar man också för då. Så får man alltihopa runt här. Det här tycker jag är ganska häftigt. Det är ju rätt käckt faktiskt med ett vattenburet element här. Man kan hänga handdukar på. Och sen har du en liten tunna där och så förvaringsutrymme. Och här har du 220 eller 230 för att kunna koppla in rakapparaten eller vad det nu är för någonting. Skåp. Inte speciellt djupa skåp dock, men i alla fall skåp. Gott om skåp. Här får jag hänga handdukar också. Och här är belysning, men jag vet inte fan om man får på belysning. Här är även en takfläkt här. Elektrisk takfläkt. Mycket att lära sig när man ska pilla med sånt här. Och så är det en taklucka här. För massa ventilation. Här är dock någonting man har gjort fel i den här bilen. Det är ju felmonterat. Den stänger ju inte här. Så jag tror att den här ska vändas på. Så att den inre delen kommer utåt. Det är ju det som är felet. Och så duschen. Så. Kanon. Kan man skvätta bäst man vill här inne. Där är en sån, ja. Här är en för att hänga galja på i duschen, vilket man ofta gör. Man får ta ut de här glasväggarna och så fälla ner den så man kan hänga galjar här i duschen. Ja, det är perfekt för klänningar och sånt där som är långt. Ja. Kolla här vilket lastutrymme. Ja, det går igenom hela vägen där. Och så är det bredare på den sidan så man kan ha bord och stolar där borta. Där har vi sängen. Så om jag trycker det nu så. Då åker sängen ner. Och nu vill Carola hoppa upp och lägga sig och se hur det känns där. Den ser, stannar den innan? Det måste den göra. Han går ner till den där bänken där typ. Ja, men ta den i. Kan inte du kolla det? Ja, men... Nej, den stannar. Det går inte att köra längre ner. Okej, där är den i botten. Mm. Så drar man ut här. Där drar man ut, ja. Och så finns det en trappa där. Så. Där finns det också förvaring. Ja, där är också förvaring. Ja. Det är som ett hav. Ja, här kan man fälla ut så den blir längre. Där är det hyllor. När du ligger där ser det jättestort ut. Det är stort. Ja, där är hyllor också. Det var käckt det. Och så är det en lucka här så man får lite ventilation här inne. Det är uttag USB och ett vanligt. Det var snålt. Ett vanligt och ett USB. Det var breda sängar.
Det här är ju jättestort. Det är större än vad jag hade förväntat mig. Jag ligger ju raklång. Man ska göra någonting där med de där fram. Ja, man kan förlänga sängen har jag läst. Jag vet inte hur man gör det, men... Det går inte när det är plast på. Nej, men detta är en förlängning så sängen kan ju bli den biten längre. Precis. Men exakt hur man gör det vet inte fan. Ja, här är 230, ja. Och så är det ett USB, den jävla snorluparna på en sida bara. Det är enormt. Ja, jag är 1,87. Eller vad fanns är jag? 1,89? Nej, 1,87 tror jag. 86 eller 87, jag ligger ju gott och väl och då är inte de här utfällda. Prasslar lite grann gör det. Här ligger man ju jättebra. Jag har också en Frankenlampa här. Kan du sitta eller? Kan jag gå upp här på morgonen? Kan du sitta där rakt i ryggen? Ja, nästan. Ja, men alltså det är ju inte... Jag gör ju inte så här när jag sitter ju så här och då sitter jag ledigt. Då sitter jag ju så här. Det går så tyst och fint så. Kan inte ett ljud. Frågan är om man kan göra detta manuellt för att det... Ja, det kan man. Ja. Men de lamporna behöver de... Nej, jag tror inte. De är så mjuka så de flixar till sig. Nej, det gör de inte. Men den går inte upp så att den tar emot Det det. måste vara luft i taket. Ja. Akta huvudet. Och så fäller du in trappan. Ja. Så ser det en liten knäpp för det, ja. Här var ju rejält utrymme där med. Där jag kan ha grejer. Vilken härlig bil. Och så fäller man bak stolarna. Så. Sen kör man. Så. Och så bara man sätter sig och kör. Inga konstigheter. Barfota. Barfota. Här är någonting, vad är det här för något? Kolla här. Det är för solen. Solskydd. Blinds. Det är när man kör. Ja. Fasen vad smart det var. Det var käckt det. Jag har läslampa där ovanför också. Ja. Här är jädra, alltså bilen som har sånt dubbelgolv, alltså stort dubbelgolv, ändå är det så här högt i tak. Här är ju över 2 meter. Så att... Ja, jag kan ju stå här jag och det kan inte du göra. Här. Det är nästan som man kan ha hundarna här uppe på Ja, bur. jag sa ju det, man kanske kan sätta fast hockeyhjälmarna där. Ja, en på varje sida. Det är bara det att man får ta bort den när jag ska jobba. Jag vill inte ha Ja, men det. man tar ju bort det och stoppar det i bagagen när man står still. Älskling, jag kan stå här också. Ja, du kan till och med stå där, för där går ju golvet upp. Det har man ju gjort för att få lite mer lastutrymme, tror jag. Ja, det är fantastiskt fin. Ha? Fantastiskt fin. Får man ju ha mer belysning här nu, tror jag. Jag har ju satt på varenda lampa som finns i bilen, känns det som. Kolla det här du, kolla där. Filma i taket där. Ja, det är snygga. Ja, och där går nog... Flimrar nu, det blir så här så det flimrar. Aha, okej. Ja, det är fel frekvens där. Värman, det är en Alde kompakt 30-30 heter det. Är det varmt där inne? 30 grader varmt. Det är rejält. Fast den är liten bilen. Ja, den är alltså 7 meter bilen. En jäkla stor garderob där det. Och där är expansionskällan till den vattenburna värmen där inne. Det är vattenburen värme på den här bilen. Det är bra. Det är fullt tillräckligt stort här, tycker jag. Ja, ja. Det som skiljer 740 är ju längden på den här soffan där. Och det... Annars är de ganska lika. Det här bordet går ju att höja och sänka också. Jag vet inte hur man gör, men det går att trycka ner. Man kan bädda säng här och dubbelsäng här. Här är en spak. Där låser man den så att den inte åker fram och tillbaka. Var det inte elektriskt sån här i någon bil vi såg? Jo. Men vi kommer aldrig att göra det i alla fall.
Det är käckt med de här borden som man kan dra åt alla håll så här. Och så när de inte är för stora, jag gillar inte för stora bord. Och vi är 2 personer, det här är perfekt för att sitta och äta. Stå och jobba här och så har du bordet där. Jättelätt. Jag menar, du behöver inte sträcka dig långt för att servera mig. Hörru, här får du sätta fast en kapselmaskin. Ja, här sätter man espressobryggan sen. Det fixar vi. Sen kontakt. Har du med ytan när du inte använder den? Det är bra med glaset också som skyddar så att det inte skvätter så mycket. Det här är ju sådana ytor som är lätta att torka av. Och här har vi myggnät uppifrån. Och så är det solskydd underifrån. Ja, den är onekligen. Kanske finns lite uttag här så att man kan koppla datorn till det. Tangentbord och så koppla datorn till det. Där bakom är det där bakom är det ett extra USB-uttag. Det var ju schysst. Och ett 220-uttag, ett 230-uttag. Det här är också en detalj som jag pratade om tidigare när jag tittar på bilar. Att det ska finnas någonstans att hänga av jackan när man kommer in i bilen. Det är perfekt det. Här sitter sensorn till värme. Här tycker jag om det stora skafferi. Ja. Då får man in allting. Och krysch. Och så de här isolerade fönstren, det är ju skitbra. Det blir tyst när man drar igen också. Det är utrymme här. Man kan stoppa ner grejer. Här sitter airbag där inne. Sen är det lite grejer där. Och så är det ett handskfack här nere. Här är ju belysningen för duschen. Ja. Det var fräckt. Disco lights. Och sen har vi för toan. Det var ju fräckt. 2 jättestora och så den 3 och så den 4 och så har det varit den här då. och så är det en här. Är den 5 där? luckor. Ja. Ja, det är en med fläkt där i. Jaha, okej. Med en liten utsugsfläkt. Det är inte mörkt om man säger så. Den andra här bredvid är nog ännu ljusare för det är en sån här ljusklädsel. Ljusblå på något vis. Och så ett vitt bord tror jag det är bredvid här. Den här bilen, vi har gärna fastnat lite för de mörka inredningarna men den här blir väldigt ljus. Det är ju en fördel ibland. Det finns ju med mörkt brun och så vita luckor också. Ja. Den är också jättefin. Vi ser, ska vi stänga av den här igen då? Trycker vi där. Så är allting avstängt. Och så kan man ta bort det med den här luckan. Det är ju ganska fräckt. Om du kan jobba med den också, vad bra. Här har ju du så du kan hämta grejer med ju. Slipper jag göra det. Var det djupt i? En grej jag inte gillade, det var den där stora jädra... Det är stolen inne va? Som man får... Ja, det är... Den behöver man inte ha. Bultads för att vara en tredje, alltså Ja, säkerhetsbältad person. Ja. Det tar en jävla plats det där. Det var bättre Fast man... det är stort här ändå, älskling. Jo, men Det är bra att det ha en extra stor. hade varit jättemycket utrymme inte den var det. Sen kan man knäppa loss de här gallerna om man vill komma åt elen där inne. Den var rejäl den här luckan, tjockan. Det är jättekäckt med en sån här. Ja, den är görtjock. Här är ett handtag man tar tag i. Man behöver inte smälla som du gjorde. Tungt. Rejäla doningar. Ja, den är tjock. Det är ju bra isolering. En sån där rejäla gången. Ser jag. Och så är det myggnätsdörr här med.